Vad är Maasai för något? Maasai är ett företag med danskt ursprung som designar och säljer kläder till modemedvetna kvinnor med personlig stil. Berätta lite om era kläder. Våra kläder är lite mer silhuett och lössittande, men även mer, lite mer form som sitter lite tajtare. Vi bygger på 4 bassilhuetter. Så om man kombinerar dessa olika så blir det oftast en väldigt personlig och härlig stil. Vem är det som ska komma hit? Det är kvinnan som vill ha en egen stil, en personlig stil. Kanske inte alla är välkomna givetvis, men vi vänder oss kanske till mogna kvinnan lite mer. Och du har valt ut lite julklappstips. Ja, det har jag. Här har jag ett jättebra julklappstips. Det är en av våra såna härliga, vi har koftor, men som är lite så här kavajkofta. Den har då en A-form som vi kallar det. Det är att den går ut som ett A och lite längre här. Så man får en lite lösa silhuetter, men lite häftig. Så det är aldrig en perfekt kofta när det är det här handvävda. För att det blir nämligen knut om då, så det är som gör det lite personligt. Once better and twice shy. Här har vi då en långkofta och så hänger här en sjal, den kan vi ta sen. Det är en härlig lös långkofta som har en liten krage och så ett svart streck och även svarta fickor där inne, sådana små detaljer. Väldigt snygg att sätta utanpå klänning, kjol och även på byxor. Sen vi på Maasai, vi kan inte leva utan sjalar. Är man lite så osäker vad man ska köpa så är sjalar det lättaste och billigaste sättet att uppdatera sin garderob. Varför ska man handla hos er? Vi går högt upp i personlig service och hjälper varje kvinna att hitta sin stil. För att Maasai utgår ifrån att varje kvinna är unik. Vi har olika former, vi inte skapat det lika. Och därför vi kan verkligen gå in och hjälpa och vi ger service. Som ni hör min kollega in och hjälper till. Och det är för att skapa att man får sin personliga stil men också kläder man passar i. Och plus ibland utmanar vi och ger lite som man kanske inte hade tänkt att ta på men som blir väldigt bra. Så därför ska man komma hit här.